kan inte vara här inne i mitt hem. Vad är det? Vem är du? I min livstid var jag din kompanjon. Jakob Marley. Marley? Du tror inte på mig, gör du? Nej, det gör jag inte. Varför tvivlar du på dina sinnen? Sinnet kan spela en ett spratt. Det kan vara att man har sovit för lite, inte fått tillräckligt med motion eller kanske... Jag har en liten snuva. Lite snuva. Ja, eller att man har en lite oordning i matspjältningsapparaten. Så kan det vara. Det kan vara en osmält köttbit eller en klump senap eller en rå potatis eller en ostkant. Ja, det är nog mer gravlax i dig än grav. Nella, nåd, nåd. Vidriga varelse, vad gör du här? Vad gör du? Ett ynkliga knäck. Tror du på mig eller inte? Ja, jag tror på dig. Jag måste ju tro. Men vandra andra omkring på jorden och för hemsöker de mig. Fjättrad med bojor. Varför då? Jag bär den kedja som jag själv har smitt under min livstid. Jag har själv gjutit den, länk för länk, meter för meter. Av egen fri vilja har jag bundit den om mig. Skulle du vilja se hur lång och tung din egen kedja är, Ibenise? Min kedja? Jag har ju ingen kedja. Nog allt. Den är osynlig nu. Men sen, för 7 jular sedan, så var den lika stor och tung som min. Men sedan dess har du arbetat flitigt på den. Din kedja blir stor och tung. 70 famnar. Nella Jakob, hjälp mig. Ge mig någon tröst, hjälp mig. Jag har ingen hjälp att ge. Men tröst, det ska du få. Men den kommer av andra budbärare. Jag hinner inte säga allt som jag skulle vilja säga dig. Blott några få minuter är jag förunnar det. När jag levde, då kunde inte min ande skilja sig från den vrå där vi skaffade fram våra pengar. Tänk om jag inte hade låtit elakheten och fåfängan leda mig när jag levde. Varför var det enda jag hade för framför ögonen? Pengar! Hör på mig, Ibenise! Ja, jag hör vad du säger. Men jag hör, men snälla, var inte så hård mot mig. Jag talar så jag förstår. Jag har kommit för att varna dig. För att inte gå samma öde som jag har gått. En förhoppning och möjlighet genom mig, Ibenise. Vi kommer att besöka 3 andar. Är det här min chans du pratar om? Ja. Ja, det var väldigt vänligt av dig, men jag tror inte det är nödvändigt för att jag känner inte att 3 andar... Om inte du låter dessa andar besöka dig så kommer inte du undgå det helvete som jag lever i. Så den första handen kommer redan i natt när klockan slår 1. Första handen, men kan de inte komma alla 3 på en gång så att vi får det överstökat? Den andra handen kommer när klockan slår 2. Och den tredje, han är mycket nyckfull. Så han kommer när det passar den. Farväl, Ibenise.
Nej, men Jakob, gå inte, snälla. Du anar inte vad jag har saknat dig. Tack. Men minns det jag har sagt dig. För ditt eget bästa, Ebenezer. Och vi kommer aldrig mer att ses igen. Så slumra till, det måste ha varit en dröm. Jakob Marley, det skulle han dyka upp här. Som man har sagt mig ska komma hit. Japp. Vem är du då? Jag är det förflutna jularna kände. Jag är de jular som var. Alla förflutna jular? Bara dina. Jag drömmer bara. Nej. Nyp mig så jag vaknar. Nej! Med nöje. Vad ska vi? Vi ska gå och se hur du kunnat gå så här fel. Men släpp mig! Inga dumheter nu. Det är för ditt eget bästa. Några år senare, känner du igen dig nu? Ja, det är här jag tillbringar mina läroår. Dick! Här! Dick här! Johan! Ebenezer! Det är jag igen. Nu så gossar, nu ska vi ha rent hus här. För idag är det julafton. Julafton, nej! Hurra! Hopp! Bort med hans svängrum så vi kan dansa. Eller hur, Dick? Visst här. Dans är dans. Oj, så flöjter det. Nu blir jag trött. Ett folk nu! Dra på spelet, Daisy Lyser! När spelar en vackra bas har du världen skådat! Festivig! Mr. Festivig! Han kan inte höra dig. Han är borta sedan länge tillbaka. Och det är bara skuggor från det förflutna som du ser. Hoho! Benjamin! Ta fast att han kommer! Älskling! Men vilket liv ni far! Alltså, Isabella, hon hittar inte sin hatt. Och hon vägrar att komma ner. Och folk står där ute. Och vad är det jag ser där? Vad har du där, unge man? Det där är djävulens saliv. Men lilla gumman, porkarna måste festa till dig lite för det är julafton. Nåväl, då får vi göra så här. Att Isabel får komma ner när hon är färdig. Och jag släpper in folket här utanför. Och Ebenezer? Ja, frun. Skulle du kunna gå upp och tala Isabel till förstånd och komma ner? Ska jag? Jag visste det. Tack så mycket. Hon var sann. Välkomna in i julafton! De från kontoret och från galleriet också. Och Bell. Det är ju Bell. Nej men Bell. Som jag älskade Bell. Som hon älskade mig.
Men ande, varför visar du mig allt det här? Jag kan ju inte se dem, de kan ju inte se mig. Jag vill ju visa mig för dem, jag vill ju prata med dem. Det krävs bara lite för att göra enkelt folk nöjd. Va? Ja, jo. Festivig, han hade ju den förmågan. Han gjorde vår arbetstid hos honom helt fantastisk. Han hade verkligen den förmågan. Han kunde bara genom ett litet vänligt leende eller visa tilltro eller bara ställa till en stor fest så här. Den där förmågan, den kan inte värderas i pengar. Mm. Ja, jag ska det. Vad tänker du på? Nej, ingenting. Något är det säkert. Ja. Jag skulle bara egentligen vilja säga några ord till min trogne bokhållare, Bonnie Cratchit, men... Min tid är kort. Fort. Men Lande, visa mig inget mer. Jag vill hem nu. Låt en skugga till. Har hon gått? Visa mig min ungdom, Ande. Humbug! Humbug, säger jag! Humbug! Och gamla Fessiwig och Dick och Bell. Ja, hon får skylla sig själv. Hon fick skylla sig själv. Ja. Klockan är 1 ju. Jag har sovit så länge. I ett helt dygn. Ja. Jag var väl trött och utarbetad. Inte undra på så hårt som jag arbetar. En gamle bokhållare. Bonnie Cratchit var där, ryckte i dörren. Gick väl hem sen och tog en dag ledig till. Som inte räckte med en dag. Ja. Och den där gamla änkan, jag skulle ju ta gården från henne idag. Ja, det får väl ta imorgon och få en dag till på sig. Och samla ihop sitt pick och pack och pinaler och åtta barn och all skit som hon har samlat på sig. Nej, det ska jag så. Vad var det? Klockan är 2. Den andra. Hoho. Ja, vad är det? Är du en gammal uggla? Vem där? Den du letar efter. Vad tror du? Är du i en annan dimension? Jag är ju här i dröm. God kväll, Ebenezer. Eller god morgon kanske man ska säga. Vem är du? Jag är den nuvarande julernas ande. Se på mig, gubbe lilla. Du är precis som man beskrivit dig. Blek, grå, mager. Spretiga fingrar och en slug mun. Mm-hmm. Du har aldrig sett mig lika förut, eller hur? Mm. Nej. Har du aldrig varit omkring med de andra medlemmarna i min familj? Mina bröder? Nej, det har jag inte. Har du många bröder? Ett antal. Lite mer än 1800. 1800? En fruktansvärd familj att försörja. Ja, inte sant. Och tänk att vara den enda systern i familjen också. Ja. Ska vi gå då? Ja, kom så går vi. Eller gå förresten, vi ska väl flyga? Flyg om du kan. Eller just det. Du är väl en gammal uggla? Jag tycker inte om när folk är nära av mig. Det var först du som började. Kom så går vi. Du ser som en påfågel, Peter. Gör jag inte. Jo, en stor fet påfågel. Snok eller tjock bra. Snigel. Jag jobbar i alla fall. Vad är du? Utgrundad. Du kan väl tända ljuset, Peter. Fruntimmes göra. Hur ska ni någonsin hitta karar och gifta sig med er om ni är så lata? Ska du bara sitta där? Det var väl bra om allting är klart när mamma och Tim kommer hem. Så vi bara kan sätta oss i bord. Mitt utgrund är minst lika jobbigt. Dessutom ska karar inte arbeta hemma. Vad bra då. Då ska du få jobba i hemmet imorgon när det ska ta snö här utanför. Jag skulle inte sagt något. Han blir så förvandlad när han har på sig den där gamla kostymen. En riktig herrman. Tror han. Som man speglar sig. Sex lille Peter. Men tänk dig, Belinda.
Vi har en gås. Mm. Jag är så himla sugen på pudding och gås. Sluta prata inte sådant, då blir jag hungrig. Undrar om mamma och Tim håller hus. Borde inte de vara här snart? Fort! Marta, de kommer nu. Janne, mamma kommer bli så glad att du är hemma. Glad med gottar. Mamma, Marta är inte här. Är hon inte här? Nej. Lägg av. Hon vet att hon är här. Hon är under bordet som hon alltid brukar vara. Mamma, Marta är inte här. Påfågel. Snigel. Nej, sluta nu på en gång. Enda gången som vi träffas och det är julafton så ska ni bråka. Förlåt. Så fint ni har gjort det. Tack så mycket. Nu tycker jag att vi måste sätta oss. Marta och jag ska gifta oss, mamma. Kan ni gifta er? Men vad skulle Patrik säga då? Vi kan dela dig. Jag har dig på torsdagar och han får dig på måndagar. Eller mitt i tur. Låter ju underbart. Ska vi ta och äta lite kanske? Ja, jag skulle önska att det fanns mer mat på bordet. Men om vi äter mycket potatis blir vi mätta i alla fall. Ja. Jag skulle vilja utbringa en skål. För vem? För här är Ebenezer Scrooge. Scrooge? Den gamla geten. Du heter mina allvar, mamma. Du vet vad vi tycker om honom. Ja, och just därför. Det är lite synd om honom. Han behöver också en skål i juletid. För din skull, mamma. Och för julet. Men inte för honom. En skål för herr Scrooge. Hoppas han lever länge och väl. God jul och gott nytt år. Skål. Skål. God julen ska vi er alla. God julen ska vi er alla. God julen ska vi er alla. Och ett gott nytt år. Nu ligger han där 2 meter under jorden. Jag tycker han luktar fortfarande. Vi sitter kvar i näsan det där, vet du. Nej, men. Ingen morsa hade han och ingen donna och inga ungar och inga polare som lipade vid graven och, eller på begravningen ska man väl säga. Det här är ju inga vid graven. Och sen, inte ens prästen tyckte att det var lönt att prata om himmelriket eller änglarna. Bara 3 var de i kyrkan. Det var liket och prästen och så den där släktingen. Det är bara allt för sorgligt. Nu ligger han där. Och i mat åt maskarna. Och det är det enda han duger till, tycker jag. Nej, jag hatar det här jobbet. Alltid som att snubblar på skallar och på ben. Och allt är bara illa om man drar på sig de dödas förbannelse. Och det gör alltid ont i bröstet. Och näsans skinnflodd. Och allt är bara fel. Nu går vi. Jag måste få veta vems grav är det? Tack gamle goe Marley, tack så mycket. Jag är så glad som en ängel i himlen.
som en skolpojke och yr som en fullgubbe. En god jul till allihopa, till hela världen.